En sommarsmak för mig, det är rökighet. Den här doften av nyrökt lax eller annat. Det går ju att röka så otroligt många goda saker. Och röker gör vi väldigt bra i grillen också. Martin & Servera har en fantastisk produkt här. Det är en halv hummer som är paketerad så här. Helt rå. Den är till och med skuren i klon så att den är färdig att servera. Det är bara att grilla eller röka eller steka eller gratinera. Nu tänkte jag ägna mig åt rökning. Det jag kommer att göra nu, jag har fantastiskt fin glöd här i och då behöver jag bara lite rökspån. Det finns ju äppelspån och det finns alspån och ekspån, det är egentligen bara en smaksak. Men jag brukar blötlägga dem åtminstone en halvtimme innan så de inte bara brinner upp. Färsk, fin, rå hummer. Vad vill jag göra med den? Jag vill ge den lite salt och som ni vet, skaldjur kräver ju ganska mycket salt. Klorna däremot, de får jag salta i efterhand. Men nu har jag en fantastisk rökutveckling och ska gå ner med hummen här. Och då går jag ner. Jag lägger så skalsidan är neråt. Det är också för skalet ska skydda mot uttorkning så jag får ett så saftigt fint kött. Nu kommer de här ligga kanske en 10 minuter och röka här. Jag gissar att det är ungefär 150-170 grader in i röken. Så att 10 minuter så kommer de färdiga. Kärntemperaturen på hummer ska vara 50 grader så har du en riktigt saftig och fin god hummer. När jag ändå står och röker så skickar jag faktiskt in lite citron. Kolla in hur fint det här köttet börjar bli och får den här rökta fina smaken. När jag brukar röka så brukar jag faktiskt slänga in en skål med olivolja ibland eller en skål med flingsalt. För att ha en rökig olivolja och flingsalt kan vara ganska schysst att krydda med. Men allt går ju egentligen att krydda, eller krydda, röka. Många gånger så kör jag majskyckling till exempel. Jättefint. Salta pepprar, gnider in i lite olivolja, lägger på rökning. Röker tills de är uppe i 62 grader ungefär kärntemperatur. Plockar ut den, får vila, går upp till 65. Då har jag underbart fin rökt kyckling också. Kan vara schysst till sommaren Cesar om inte annat. Hummerkropparna har tagit ut, klorna tar lite längre tid. Citroner får gärna ligga längre och jag har ganska mycket rök i ögat. Det svider lite men det kommer snart ut. Nu kan jag plocka klorna också. Och ser ni här hur snyggt de är skurna så att det är enkelt för gästen att bara dela och käka. Citronerna får gärna grilla och röka ännu mer. Det blir en fantastisk smak på dem. Och det är också jättegott att göra dressing på de här rökta, ganska hårt grillade citronerna. Det blir inte stor, rik citronarom. Ska jag bara lägga upp dem här om jag överhuvudtaget ser någonting. Färdigt att servera. Och det är egentligen bara att servera de här med, jag kan inte tänka mig något godare egentligen än bara en riktigt, riktigt bra aioli. En god härlig surdegsbaguette som man kan sitta och doppa, plocka köttet. Det är väl helt underbart. Bara dra lite färska örter över det här. Lite timjan. Salvia är också en underskattad ört faktiskt som är fantastiskt gott. Ganska grovt bara strimlat över. Lite extra salt blir aldrig för mycket av. Lite god olivolja, samma sak. Det här är banne med sommar.